våra största problem är nog kommunikation. Vi pratar inte så mycket, det känns som att vi har ingenting att prata om. Och sen blir det då irritation när jag ber han göra grejer och så gör han det halvdant. Jag kunde verkligen ha den stora. Inte lättare med min. Nej, det går bra med den. Glöm inte att åka av den på brädan efter dig. Har du tvättat händerna? Nej. Ninas kontrollbehov. Allt ska vara på hennes vis och kan inte göra grejer utan att det ska påpekas. Har jag så istället eller ja, har du gjort det? Har du gjort det? Och det är väl just det som är ett stort problem som skapar mycket irritation från min sida sett. Jag sökte för att jag vill att vi ska lära oss att kommunicera bättre. Lita på varandra. Han är väldigt svartsjuk. Om jag säger hon är iväg på ett håll och jag på ett annat håll så vill jag gärna ha kontroll, veta liksom vad hon gör. Han frågar hela tiden när jag sitter med mobilen till exempel. Vem pratar du med? Vad skriver han? Han ska veta allt. Ser du inte att det ligger hundmat där? Nej, det har jag inte sett. Nej, man kan ju plocka upp. Vi trivs ju ihop. Och efter alla bråk i alla år och vi fortfarande håller ihop. Det är ju ödet då som menar att vi ska nog vara ihop. För jag vet nog ingen som har bråkat så mycket som vi och ändå fortfarande håller ihop. Hallå där! Tjena! Filip, kul att träffas! Jo. Hej, Fredrik, tjena! Jo. Tjena, Filip, kul att träffas! Hej, du stack undan ut här. Är du? Kom här. Ja, det gör inget. Så, ja, bra. Oj. Och så Pixie. Kom. Stel.